Ja, nå er vi oppe på høyre 1000 meter, og så søvnen holder på å gå opp. Nå har vi gått inn for 5 timer. Det verste jeg har gjort. Nå er Michael her for meg, så gjør vi replag med Jess. Jeg tror det er litt vekkert. Nå er det bare 40 minutter til toppen, eller en mindre. Jeg bare går videre. Anders. Nå kan vi snart se toppen der. Vi kan se toppen. Har vi Michael? Har vi Michael? Og her er utsikten. Nå må vi bare gå igjen. Det var ikke jævla traskende hele tiden. Så måste man andas i 110 här. Lite sticker och det var nästan från filen. Där ser jag. Men det är bara otroligt vackert. Och nu har solen brutit igenom. Och borta. Underbart. Jag tror det blir varmare så man kan ta sig lite kläder. Och här går Michael sista stegen mot toppen. Welcome to the crater rim. We did it. There's a little sign down there. Finally. Good job. Oh. And the sun is up, and the time is 5:34. 5:34, all right. And we've got a beautiful view. So is that Columbia Crest across there? Yep, we're going to go right up over there. All right, sounds good. Good yeah. For another 20-minute walk. Okay, nu går vi upp till den sista biten, upp den högsta biten, eller högsta punkten på kartan. Man ser, det ryker. Det är ju fortfarande en aktiv vulkan. Vi börjar bli väldigt trötta på att gå nu allesammans. Och Justin som leder gruppen fyller 32 år. Det är skön dag. Det är nästan ensamma här uppe. Det var bland de första upp. Jag vet inte om det kommer någon där nere. Det måste vara en marker här eller något. Det är absolut. Det är proper. Det är ingen marker. Det finns inte mycket andra berg runt om. Det är fantastiskt utsikt. Det är inte flott. Och egentligen borde man kan se ända till Seattle. Så vi är högre, för vi är inte nu. Det är nu tyckt vägen i allt.